He's talking about Jonas, Herbert, Bensted, Wolfeld, den guten Fehler. Jonas, Herbert, Bensted, und Wolfeld, den guten Fehler. Vi saknar Andreas Kongsdal från Västängen, Peterborg, till Boden 21. Vi har fått goda att vara motkoll till Boden 21. Andreas Kongsdal. Thank you.
Slutspelslottningen i pojkar 12 är nu klar och vi kommer hänga upp den på anslagstavlan och snart så är den även ute på resultatens data. Så att vi slutspelet i pojkar 12 är nu lottat och klart och kommer hänga upp anslagstavlan och resultatens data snart. Mot Erik Holkedal, Rotorbro, vinnare möter Zack. Ja, Zack Ströber. Ja, då är den tvåa. Ja. Ja, jag sa det. Eller hur? Jag tappade 10-5 i kampen av sidan. Det var inte så bra. Men ändå bra. Lugnt och sansat, Malte. Malte.
Thank you.